så jævlig mye. Så nå får jeg 5 dager til å bare fokusere på sin familie. Altså, det er sånne jækla krefter. Er det safe? Ja, ja, ja. De vet hva de gjør. Pappa! Ja, det er ingen far. Det ser ut som den der kontrollerer. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det er lugn. Det er lugn. Pappa! What's controlling and then they are being able to stop. He got so scared that he ran away from the table. Men jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Så du kan inte bara mumla. Jag är rädd att ni ska skilja er! Kom så lite om vi inte känner duk med dem tillbaka och grabb dem. Du gråter, du